Hej allesammans, välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag, ja klockan, det är onsdag idag. Klockan är, hallå. Ja, 7:50. Ja, jag startar en sån här scen, för att jag vill. Okej. Okay. Om ni undrar varför jag är så jäkla orange, är för att jag har satt på brud utan sol. Så ja, that's why. Nu ska jag ta ut en tvättmaskin. Mina händer, man kanske ser man det här ljuset. Jätteorange om mitt ansikte. Och så min mage bara, nej. Den vill inte riktigt. Alltså jo, det är färg, men inte lika mycket som mitt jäkla ansikte och hals och mina händer och armar. Men jag ska så plocka ut en tvättmaskin. Ja. Så det ska jag göra nu. Och sen ska jag duscha av min brun utan sol. För att jag vill inte så här just. Jag vill kanske, ja, jag vill bara duscha mig för att, ja, för att jag vill det. Så syns det sen. Hej nu, hej hörni, nu har jag duschat. Tog på mig pyjamasbyxor. Och en topp från H&M. Så. Vad skönt att duscha. Eller duscha gjorde jag själv av mig. Så ja, jag ska ta bort den här. Och den har legat här en stund. Så det är det jag ska. Kommer ni att se? Nej, jag kan inte se det. Här är den. Ja, sådär. Nu hoppas jag att inte den där. Men det var smutsigt. Bra. Den här vet jag dock att de inte är smutsiga, för de tog jag typ från fötten för 2 dagar sedan, så. Ja. Dock den här klänningen ska jag ha på mig min sommar. Den går typ så här. Oj, vad bra med det så. Men typ. Alltså. Alltså, om ni fattar. Vad bra man vill säga. Men, okej, om jag vill säga typ på mina kläder då. Jag sätter den så här. Och sen så går den så. Fattar. Jättefin. Den går så. Så. Jättefin, tycker jag. Den ska jag på midsommar. Och midsommar är på fredag. Den här ska jag ta med till stugan. Vi ska vara i stugan. Nu på midsommar, för vi har köpt en stuga då, i höstas, tror jag. Så ja, så där ska vi vara med våra kompisar, som är hennes kompisar. Så ja, jag måste också typ packa ihop vad jag ska på mig i stugan. Så det där ska jag med, när jag provar med klänningen. Sen tror jag ska ta med den här vanliga t-shirten. Jag tror det kommer vara varm. Men den här ska vara smutsig. Sink så. Jag hittar det. Så. Jag ska ta med ett par shorts. Den här. Fan, den här. Bajspåsar. Alltså, jag har en jäkla hög här bajspåsar. Men det är ju som hundägare. Men alltså, jag stoppar aldrig undan. Jag har inte typ byxor och allting. Jag bara, skulle du kanske ta bort och lägga vars ni har dem? Nej, jag vet inte. Jag ska ta med en liten sån här. Jäkert.
även när jag tror att hon är min långa, alltså den här, men den är svart. Alltså jag får säga, jag har inte så fina pyjamasar när jag sover. Jag typ, de här har jag, de tycker jag är fina ändå. Sen har jag svart tröja. Den är fin och heter inte det, men alltså det matchar ju kanske inte jättebra, men en svart tröja och sen brukar jag sova i en lock tröja. Den här kanske med. Ja, det är en sovtröja. Jag behöver en sovtröja. Den här ska jag inte ha med. Jättefin, fin tjej. Lite stor dock för mig. Den här, jättefin också. Har inte använt mig så mycket än, men jag köpte för ett tag sedan. Så ja, jättebra. Men också jättefin. Från någon. Riktigt. Alltså nu gick jag bara ihop. Dock så vet jag inte vad jag ska göra med det sen. Jo, vad är med den då här då? Ja, cyklar och byxor. Vad bra då. Snoppar som ska tvätt. Den är inte så mycket fel. Ja, lite där. Ja, det är fel. Så. Ja, men jag ska fortsätta och ta bort kläder och sånt från den högen och sätta i tvätt eller in i garderob. Så syns vi sen. Eller snart någon gång. Hej hörni. Jag gör mitt lär. Hej. Nu där. Vad gör? Va? Hej. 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 Puss. Ja, puss. Vad gör? Det kommer jag. Ja. Ja, men du busig. Måste plocka upp din mat. När hon äter så spelar hon ut väldigt mycket. Så. Ja. Jag kan ju säga mat. Hej du. Jo. Jo, cheese. Ajo. Ja, det är så gullig. Det är så gullig. Var är din boll? Var är bollen? Var är bollen? Ah, det är så kul. Så gullig hon är. Så nu ska vi hälla i sånt här. Jag vet inte vad det är nu. Vänta. Så. Nu glömde jag hälla ut vattnet, kommer på. Ja, du boll. Ja, du boll. Ska du ta bollen? Ska du ta bollen? Ja, kan du ta bollen? Jag tar den. Now I'm gonna blend. Wow. Egentligen brukar jag äta så här. Jag brukar äta bort vattnet. Och sen
Så nu ska vi hämta en skål. Ja, aj. Sen. Så. Nu häller jag det här då. Jag hoppas inte att det ska bli någonting. Nej, jag är jätterädd. Sådär. Sådär mycket sås. Eller. Jag vet inte. För jag är inte ett fan av buljongen. Här ska vi hälla i nudlarna. Jag vill inte ha sås. Och så. Ska vi. Diska den här. En sak jag tycker är gott med nudlar är att man tar bort den här, alltså man häller i alla kryddor och sånt efter man har bort vattnet och sen sätter man i crème fraîche. Delicious. Då har man lite crème fraîche alltså. I couldn't do that. Sad. Men klockan är typ kvart över nio. Det är tomma låg. Då ska man äta. Ja. Så. Sådär. Ska vi torka och jag tror att vi ska varsin handduken. Så. Nu ska jag äta mina goda nudlar. Så vi syns.